Jag ska laga en riktig husmansklassiker. Kålpudding. Ugnen har jag redan satt på 200 grader. Jag börjar med vitkålen. Skär bort den hårda mittstocken på vitkålen och strimla resten i fina bitar. Bryn kålen i olja i några minuter och stekpannan ska vara på hög värme. Och det brukar jag göra i omgångar, så får allt jämn och fin yta och allt mjukas upp. Jag sänker värmen och ringar över sirap och smaksätter med salt. Då är det dags att tillaga färsen. Jag börjar med att riva löken fin och blandar den med färs, ägg, fond, sirap, soja, salt och peppar, grädde. Jag blandar noga till en jämn smet. Sen lägger jag i hälften av kålen i ett bottenlager och häller på all färs och täck med resterande kål. Det är alltså tre fina lager i denna form. In med kålpuddingen i ugnen och grädda i cirka 40 minuter. Jag brukar koka ihop buljongen från formen med lite grädde till en sås. Det är riktigt gott. Servera gärna kålpuddingen med gräddsåsen, potatis och rörda lingon. Smaklig måltid!